Välkommen tillbaka till ännu en del av The Binding of Isaac Rebirth. Det spelas av mig, Smuts. Och ja, det har gått lite surt här på slutet när jag spelat det här spelet. Det gick ju så jävla bra och slå mamma på en gång. Jag gjorde det typ andra runnen och sen dess har det gått lite dåligt. Fått lite dåliga pickups och skit. Men vi ska lira vidare med Isaac och det är ingen tid att förlora. Det är bara att köra på för fan. Köta på. Och ja, brukar ju oftast gå till vänster, så jag gillar ju inte när det bara finns en upp. Det där var någon ny sak jag känner inte till. Ja, fortsätter på att massa block som är taggar. Bossrummet redan till höger. Ja, fan, vi kör! Gurglings! De har jag aldrig stött på tidigare. Spännande. Undrar vad ni gör nu. Något som sån jävla råttor. Ay, shit. Jag brukar ju oftast gå en jaga efter så här deals, inte deals with the devil, så här items room innan jag kommer hit. Men jag kände bara, fan, jag har tur på en gång. Ja, oh, just det är jävla pissa ju skit som är farligt att gå på. Shit, jag har redan fått en och en halv hjärta borta. Jag skulle nog inte rusa hit på en gång. Jag skulle nog ha tagit något item room här innan. Men nu är de halvvägs nere. Så. Jävla ivriga, jävla fluga. Jag gillar inte de här flugorna. Jag är inte så mycket skada, men det är naturligt. Jag ska plocka upp lite items, speed, lite range och allt sånt där. Det var när jag fick en träff till. Ja, jag har fått läget under kontroll. Nu borde ju en dö här snart, så att vi blir av med flugorna från en i alla fall. Så ja. Lite lätt att kontrollera när de bara är ensam. Han är ju snart inte i livet längre, så ja. Ta den här, ta den där. Fick lite plåster, vad kan det innebära? HP upp, schysst. Ja, vi ska inte springa ner på en gång, vi ska utforska hela jävla våningen som sagt innan. Men här har vi någon grinig unge. Ingenting här. Oops, just det. Tar försiktigt där, springer runt. Ner till höger här då. Morrar åt mig. Dö. Mynt. En nyckel, en bomb. Det var inte riktigt genomtänkt det där, kan jag ju säga. Jag var ju inte alls tanke på att jag skulle gå in här. Jag har ju inte råd att köpa någonting, jag har ju ett guldmynt. Jävla skit. Jag lägger en bomb här, för jag tror att det kan vara ett secret room, höll jag på att säga, åt där och håller. Men det var det visst inte, det var ju fucking waste. Kan vi lite tur med någon mynt här då? Kan vi ha det, snälla? Så att vi får ett guld för besväret här på alla. Inte ens det, jävla skithögar, inte ge mig någonting. Gå ner till det avlånga rummet där. Just det, är han som skjuter sig. Ungefär som bossgrejen. Ja, men vad fan, jag tyckte att jag var tajmad och undvek. Nu är de så små som heter runt. Jaha, det var bara ett monster i nu. Ska vi ta den här flugan? Vi vill ju inte gå ner. Ja, nu fick vi ett mynt. Skjuta de här bajsagarna är viktigt. Pengar är viktigt. Vi har tanke på att det kan ju låsas upp någonting. Här nere offrar man hjärta för att komma in med det skit i. Stort jävla öga. Vad erbjuds det? Polyfemer. Mega tears. Och sen skjuter jag som en jävla långsamt skitkorv också. Ja. Fan, vi springer ner och kollar på en gång. En tass. Och massa spindlar. Nu ska vi se vad det här gappis på för att man brukar kalla gapp. Soul Converter, jag vet inte alls vad det innebär. Okej, okay, schysst. Fick ett hjärta där. Gappis på, det är ingenting jag kan använda. Det brukar oftast vara någonting som används upp när man har det uppe i vänstra hörnet och inget trinkets. Ah, vi springer vidare till nästa nivå. Vi har mega tår vi skjuter iväg nu. Ett stort jävla fett öga. Ja, mamma har stött bort allting. Vi har sett dem där. Det är inte så stor variation på den här. Åh, äntligen får vi gå till vänster igen då. Massa mynt, det var det vi fick. Jävla stort ögon har med massa plåster. Sjukt. Så ja, höger då. Okej, okay, det verkar vara en sån här penetration grej också. Pills. I found pills. Okej, okay, undrar vad det var. Men för fan, explosive diarrhea. Det var ju galet. Neråt. Oh. Han hoppade in i elden typ, kändes det. Skjuta, nej. Död.
på. Ah, kolla, nu fick jag massa flugor också. Spännande. Inga bomber. Bomber är bra, nycklar är bra. Vi måste ha lite mer bomber. Kom igen. Nej, ingen skit, bara skit. Ah, men då går vi och fortsätter åt höger då. Det tog stopp här. Det är inte vanligt att det är sådana rum. Okej. Okay. En väg att gå. Och han dog på en gång. Flugorna gör shit. Flugorna dödade alla tre och så hade vi någon megabomb. Boom. Undvik den här jäveln. Ja, megatears är väl inte jätte dåligt i alla fall. Med tanke på att den gör mycket skada. Visst att det är lite långsamt. Attack rate. Men... ja, jag tänkte att jag skulle vara fräck och sparka iväg den. Men jag hann inte. Den exploderade jävligt fort. Och sådana här spinnernät, om man går på det, då är, går man jävligt långsamt över det. Så nu ska jag försöka. Så ja, schysst! Jävla böld. Höll på att exploderas på den här bomben. Okej, jag behövde ha nyckel för att komma in till item room. Och det har jag inte, så det är bara in på bossen. Monstro! Honom har vi fan dödat typ varje gång. Akta, han hoppar och det blir så här blodtårar eller vad man ska kalla det. Men den här tåren som man skjuter iväg gör ju väldigt frekvent mycket skada. Så det här borde inte vara något problem, man är snart död. Det här är ett äg! Skulle kalla det äg. Okej, här har vi Deal with the Devil tror jag kallas. Men vad fick jag här nere då? Speed up! Det skadar väl. Vi lämnar hjärtan för att gå in och kolla vad det här är för något då. Okej. Det där är Eternal Life, Gapsy Color. Eftersom den där är två, tror du den är bra? Jag tar den. Spirit of the Night, scary. Åh, nu flyger jag. Schysst. Ser ut som värsta masken här. Ja, eftersom jag inte har någon nyckel kan jag inte gå vidare. Men att flyga är ju jävligt bra, för då kan man ju flyga över precis allting och komma åt allting i munnen. Som sagt, han skjuter bröstmjölk, hörde jag, att det var inte en rumpa att de bajsade på. Han skjuter bröstmjölk bara. Så, okej. Okay. Som vanligt vänster när det finns möjlighet att han sugs in. Som ni ser så kan jag liksom gå över de här spikarna utan att ta skada. Så det här var ju en jävligt bra upgrade. Men jag fick offra två hjärtan på att... så att vi får väl se om det blir belöning, ett mynt här. Okej, okay. Det är bara att dra tillbaka. Undviker det här. Fint. Uppåt. Som sagt här, nu kan jag flyga över alla stup. Hade jag haft en nyckel här så hade jag kunnat låsa upp den där och bara woho! Men får jag undvika det. Aj, shit, det var klarvigt. Skjuter vi allting här. Fick ett hjärta tillbaka, plocka upp det då. Behöver full hälsa. Fan, mitt. Skjut så. Skjuter långsamt, det är en vanlig sak. Så. Vi har knappt fått upp några bomber någonting i den här runnen, vilket är lite surt. Mynt, ja. Men för att kunna använda mynten behöver jag liksom komma in till, vad heter det, shoppen. Och för att kunna komma in i shoppen så vet jag om att jag behöver ha mynt. Ja. Så. Så, nyckel. Ja, vi använder den här då. Vi har haft otur på dem tidigare, så hoppas... Pheromones. Okej. Okay. Här nere är det nog battle room-aktigt. Okej. Okay. Shit, fick en träff det första jag gjorde för jag var slarvig. Nej! Får jag undvika dem där? Det krävs två träffar på de här, så att en och sen en till där så. Nu ska vi se. Just de här blir ju en kötthög efter de har dödat. Så här skulle man vilja haft lite bättre power hela. Eller speed. Så ja, det gick ju bra. Sista då. Flygande huvuden, eller ja, så skjuter tårar, blodtårar. Så. Fick en massa spindlar som tog hand om lite. Så, megabomb. Den vita vet jag inte vad det är, vi använder den. Are you a wizard? Yes I am! Då skjuter man så här konstigt. Fan, jag har bara fått olika pills hela tiden. Vi använder den här på en gång då. Range up, och det skadar ju inte. Men undrar hur länge den här wizard-grejen satt i. Den gick ju över efter ett tag. För det går inte att skjuta på det här sättet. Det är typ omöjligt att spela så här. Skitkorv.
Nu tycker jag att det är klart. Så. En nyckel till. Två nycklar. Skulle vara skönt med en bomb. Härligt. Ja, då har vi en väg att gå bara. Inga nycklar. Ja, vi låser upp den där. Kolla här. Pengar och bomber. Alltså. Nu ska vi kolla här. Secret room brukar ju vara när det är andra rum omkring. Så jag lägger en bomb här, hoppas på turen. Nej, då lägger jag en här upp till och hoppas på turen. Yes! Pengar. Vi får väl hoppas ett item. Nu har jag 18 mynt här. Nu kan man bara köpa stuffs. En nyckel har jag, bra. Det skulle vara skönt om man kunde få ett hjärta här. Lite hälsa. Oh shit, det här ser ut att göra skada. Hatar eld generellt. Plåtpiller där. Aj, aj, aj. Nu är det bara en träff till. Om jag inte har ett liv till med Guppy Color eller vad jag fick där. Det står ju gånger ett frågetecken där. Explosive diarrhea. Ska man lägga... Jag tror jag ska använda den här. Jag tror att jag har secret room någonstans. Ska använda den. Okej, det var alla. Ska vi släcka de här elden så att vi vågar ta oss in och ta nyckel i alla fall. Nyckeln behöver vi ha. Ja, det gick ju förvånansvärt bra, men det skulle vara kul om vi fick lite hälsa innan det kommer bossrum. Nu måste ju bossrummet komma snart här. Så, med några kvar. Sänk den där. Kan vi ta den här på två tårar, va? Yes, mynt till 20. Ta den. Uff, ingenting. Här är bytt. Nej, bomb. Nej. Oh. Ja, skönt att jag sköt rakt. Det är lite lättare att kontrollera. Så. En bomb! Schysst, schysst, schysst. Men för fan, vilket jävla... Nej, så dog jag. Vilket jävla ljug. Fan vad dåligt. Fy fan vad dåligt. I was killed by a flame. Fan, jag tänkte inte på att han kunde skjuta. Så här är det när man spelar Binding of Isaac. Ibland går det skitdåligt, ibland går det skitbra. Men just nu gick det faktiskt jävligt skitdåligt. Som vanligt. Game mode!